allihopa! I dagens video kommer jag visa er min nuvarande foundation-rutin. Förut använde jag Maybellines Fit Me Concealer under ögonen för att täcka mörka ringar. För foundation så mixar jag Rimmel's Wake Me Up och Lumenis CC Cream för att få en passande färg. Dessa har solfaktor i sig, vilket är väldigt viktigt nu på våren och sommaren. Sedan använder jag en ljusare concealer från Collection under ögonen för att ljusa upp lite och highlighta. Maybellines Fit Me Puder använder jag bara på det ställen där jag vill att sminket ska hålla bättre, vilket är på pannan, under ögonen och på näsan. Sist men inte minst använder jag en bronzer från Bourjois för att lägga lite contour och värma upp ansiktet. Det var allt för dagens video. Jag hoppas att ni gillade den, så ses vi i nästa. Hejdå!